I dagboken, det ser du här igen. Ja, det var ju ett tag sedan vi hörde senast. Nästan 3 dagar sedan faktiskt. Ja, och jag bor ju fortfarande kvar i det huset i USA tills jag flyttade för cirka 1 år sedan, ungefär. Jo, för som jag kommer ihåg så var det nästan för 1 år sedan som jag lämnade detta labbet som låg någonstans djupt nere under jorden i närheten av Miami. För det var ju då jag lämnade detta labb och flyttade till USA där den person som hade bestämt att jag skulle skapas fanns. Den mannen var en högt uppsatt person i USA. Och det var han som hade tagit kontakt med vetenskapsmännen och forskarna i labbet. Och beställt mig som om jag vore ett vapen som skulle ge honom makt. För det var i alla fall hans plan. Att han skulle få makt via mina krafter och inflytande i USA. Sker jag innan 2020. All right, okej. Okej, hej då. Och det var även den förklaringen jag fick av männen som jobbade i labbet. När jag frågade varför jag hade blivit skapad. Och varför jag var där jag var. Men min tid i labbet var knappast bra. Det var svårt. Det var hårda träningar. Och det var jobbigt. Jag var satt mest instängd på ett rum. Ett vitt, tråkigt rum. Och där på rummet hade jag en säng där antingen vilade. Eller tittade upp i taket. Det fanns inte mycket att göra på rummet. Men det var där männen hade bestämt att jag skulle vara. Den mesta delen av tiden. Men där i labbet fick jag även mitt namn. Zero, som också är mitt nummer. För jag vet inte ens varför. Men jag har ju ett nummer intatuerat på min arm. Som jag fick inbränt där för mycket länge sedan. Jag minns att det gjorde ont när de brände in numret på mig. Men jag antog redan då att jag skulle ha siffran 0 där. För att de skulle hålla ordning på mig. Men min tid i labbet var inte bra. Det var hårda träningar. Det var tufft. Det var jobbigt. Träningarna var mycket ansträngande. Och de sög rent ut sagt ut all min energi. Så jag blev helt utmattad och somnade efteråt. Och tiden på rummet var inte heller trevlig. Den var ensam. Jag hade så tråkigt inne i det lilla vita rummet där jag alltid fick vara. Och jag kände mig så ledsen när jag var där. Men även om det var tufft i labbet var det ännu jobbigare att flytta. För jag minns det året, år 2020 som det var. För det var då den här mannen hade beställt mig, eller snarare det var då han hade bestämt att jag skulle vara färdig och redo att flytta till honom. Och jag minns hur orolig jag var den dagen jag skulle överlämnas. Jag kände inte den mannen. Jag visste inte vem han var. Jag var jätterädd. Men det gick bra. Det gick bra. För även om det var svårt för mig att lämna labbet och flytta till något jag knappt kände till. Så visade det sig ändå fungera väldigt bra. Presidentens fru var väldigt snäll. Och hon tog väl hand om mig. Hon är och var en väldigt snäll kvinna. Som jag tycker mycket om. Melania som hon heter. Är en väldigt handelsinriktad kvinna. Och vi brukar ofta gå och shoppa tillsammans. Hon brukar köpa fina grejer till mig. Men som jag förstått gillar hon också smycken och designkläder. Och det är det hon brukar kolla på när vi är och shoppar. Men det har som sagt gått bra för mig. Men det har även gått bra för den man som beställde mig. Han har via mig och mina krafter lyckats bli omvald som president igen. Så nu lever han där i sitt stora vita hus. Tillsammans med mig och sin fru. Och han har stor makt och stort inflytande. Vilket inte verkar vara så bra. Ja, men jag lever som sagt med honom och hans fru. Och även om
jag blir utnyttjad så känns det ändå som ett okej liv. Men det är i alla fall år 2021 nu och jag lever fortfarande som sagt med presidenten och presidentfrun. Och de är ändå väldigt snälla mot mig. Jag och Melania, hon behandlar mig nästan som om jag vore hennes egen son. För även om hon har en egen son så tycker hon om mig också. Men hennes egentliga son bor inte här så mycket. Utan han är ju 14 år nu. Så han har flyttat till ett internat. Ja, och det är där han är mesta delen av tiden. Men det tror jag bara är bra. För då finns det mer plats i hennes hjärta för mig. Vilket jag tycker är bra. För hon är en väldigt snäll kvinna. Zero, kom nu. Ja, jag kommer. Det var bra att du kunde komma. Men vad är det du vill? Ja, jag ville bara kolla hur det går med mitt rykte. Jag tror att det går ganska bra. Med krafter gör så folket i USA gillar dig. Men om du vill kan jag kolla lite mer ingående vad de tycker om dig. Nej, jag är nöjd med det för tillfället. Är du hungrig? Ja, jag är jättehungrig. Ja, det är bra för Melania har gjort mat så vi går ner. Åh, vad bra att ni kom till slut! Jag har fixat lite tacos. Great. Du kan också komma och sätta dig. Här. Titta där inne. Tack. Jättebra. Ja, hoppas att det smakar. Jättebra, älskling. Var det gott? Ja, jättegott. Men jag undrar bara, Är tacos från USA egentligen? Nej, de är från ett sämst litet land som heter Mexiko. Okej, men det var väldigt gott i alla fall. Om det är från Mexiko, alltså de gör väldigt bra mat. Zero, prata inte med Donald om Mexiko. Han blir lite sur om han pratar om Mexiko. Han tycker inte om det landet. Jag gillar verkligen inte Mexiko. Jag ska bygga en stor mur mellan USA och Mexiko. Keep them out. Jaha, går det bra då? Nej, inte särskilt. Men om det är pengar du behöver kan ju jag hjälpa dig. Jag kan bara trolla fram. Nej, det behövs inte. Det löser jag. Okej. Men fortsätt att äta, älskling. Bli inte så sur för det där. Ja, grejen är. Det svåraste är att hitta arbetskraft. De vägrar bygga muren. Det bästa skulle vara att ha invandrare arbetskraft. Men problemet är att de flesta invandrare är från Mexiko. Okej, och alla vägrar bygga muren? Ja, de vill inte bygga någon mur. Jag förstår ingenting. Men oroa dig inte, älskling. Det kommer att bli bra, vet du. Det löser det på något sätt. Men de ska betala för det också själva. Ja, gott var det i alla fall. Mm. Vad god mat det var! Ja, det var gott. Men förlåt för att jag sa det där om Mexiko. Jag menar bara att de hade god mat. Ingen fara, jag förstår att du inte menade något illa. Förresten, tacos är ganska gott. Okej. Okay. Kom, vi sätta oss ner och titta på någon Disney-film. Ja, den där är fjärran. Makes this one here a bit superfluous, really. Oh, the dauntless is the power in these waters, true enough.
Tycker du det är en bra film? Ja, det är en väldigt bra film. Men är Disney från USA? Disney är från USA. En jättebra företag som gör väldigt bra amerikansk film. Är det därför de är bra? För att de är från USA? Ja, att jag kommer alltid först. De är bäst. Men du, varför beställde du mig egentligen? Varför ville jag att jag skulle finnas? Nej, men vi har pratat om det här förut. Jag behövde dig för att vinna valet. Eller hur? Ja, men är du nöjd med mig? Blev du nöjd med att du beställde mig? Självklart, jag tycker jättemycket om dig. Det behöver du aldrig tvivla på. Jag tycker om dig med. Ja. Vad är det du gör egentligen? Ja, inget speciellt egentligen. Jag läser bara om någon smittsam sjukdom. Som jag tror är en bluff. Vadå smittsam sjukdom? Vadå inte har det? Har de det eller har de inte? Ja, folk verkar tro att det är någon smittsam sjukdom. Men jag är inte säker att det finns på riktigt. Okej. Okay. Vad heter den då? De säger att det heter corona. Okej, okay, och den är... Men de som har fått vad det nu heter... Vad har de då? Antagligen är de bara förkylda, men de tror att det är något mer. Okej. Okay. Ja, jag tror att de är bara förkylda. Ja, vi fortsätter att titta på TV. Okej. Okay. But there's no ship that can match the interceptor for speed. Du, Donald, jag tror att det finns något vi kan göra. Något kan vi hitta på, men jag vet inte riktigt. Vadå? Jag vet inte. Vi kan gå ut i skogen. Jättegärna. Det kan vi göra. Jättegärna. Mm, kom då. Vad är det? Nej, det är ju ingenting. Det är lugnt. Nu kan du inte berätta vad det är. Jag vill berätta gärna efter vi har varit på promenaden. Jo, men är det inte bättre att du säger det nu? Okej, det är så här. Jag vill att du ska fixa fram ett papper. Det ser ut som ett formulär. Så byggarbetarnas chefer ser ut som de har godkänt något med bygget. Kan du göra det? Jo visst, jag kan ordna som formulär, men... Tror verkligen någon kommer tro på det? Det är ganska lätt att genomskåda att det är en bluff. För om det inte finns någon anledning för chefen. För att bevilja att muren ska byggas tror inte de genomskåda formuläret. Ja, det är det jag försöker lösa. Men du, är det inte bättre att vi låter dem tro att vi har mutat deras chef så han beviljat vårt bygge? Det låter väl mycket mer troligt. Ah, du är en riktigt smart pojke. Kanske det, ja. Men då fixar jag det här mutformuläret innan, efter promenaden. Det låter jättebra. Jag uppskattar din lojalitet. Jag säger lojal. Okej. Vad fint det var här. Ja, verkligen. Men du... Varför vill du bygga en mur mot Mexiko egentligen? Vad är det för fel på det landet? Ja, det är så många människor som vill fly till USA från Mexiko. De kostar så mycket pengar och de tar våra jobb. Okej, okay, men varför är det folk som flyr då? Det vet jag inte, men... I alla fall väldigt glad att du vill hjälpa oss. Tack. Klart jag vill hjälpa dig. Jag gör allt för denna familj. Du är en jättebra pojke. Jag tycker verkligen om det också. Men du, är du säker på att corona bara är en bluff? Ja! Det är demokraterna som har kommit på det för att skrämma oss. Men du, alltså vad är demokraterna egentligen? Det är ett parti med idioter som är motståndare av parti. Så du gillar inte dem? Nej, jag gillar inte dem. De är idioter som ska dras ner i träsket där de kommer från. Det är bara jag som är bra.
älskling. Åh, hej älskling. Hur var det i parken? Ja, det var kul. Men nu... Jag och Zero ska gå och fixa en grej. Vi ska fixa murkontraktet. Du fixar lite kvällsmat så vi kan varva ner för kvällen allihop. Ja, självklart. Jag fixar lite kvällsmat. Jag bara säger till tjänarna. Det läser jag. Ja, okej. Hej! Hej, Zero. Hej. Jag har ordnat lite te och kvällsmat till oss. Smakar det gott? Mm, jättegott. Så bra. Jättegott. Nu var det fixat. Vad är det som är fixat? Nu har jag sett till att murbygget blir av. Men så härligt. Ja, jag är jättenöjd. Jag sa att det skulle lösa sig, älskling. Vad gott. Ja, jag vet hur du vill ha ditt te, älskling. Ja, det gör du. Men... vi kanske ska titta lite på TV, för jag känner att jag vill veta vad som händer i världen. Ja, det gör vi. Om du vill det. Jo, det kan väl bli intressant. Jag är fjärran. Ja, idag kom nya uppgifter om att det farliga coronaviruset, eller covid-19 som det kallas, har spridit sig med en rasande fart längs världen. Nästan 50 människor blir smittade per dag och många har dött. Så jag råder nu alla att hålla avstånd och tvätta händerna. Jag sa att det här viruset var farligt. Men du sa ju att det bara var en bluff. Va? Det sa jag inte alls. Jag sa att det här viruset var äkta. Och det är därför det är så bra att USA har varit så försiktiga med det. Men det var inte så du sa innan. Säg inte emot mig. Förlåt. Såja. Älskling, du vet att han inte menar någonting illa. Donald, det vet du. Okej, men det börjar bli sent faktiskt. Det är dags för dig att gå och lägga dig. Ja, men förlåt, faktiskt jag sa så. Jag menar faktiskt inget illa. Okej, men gå och lägg dig nu. Okej. Ja. Såja, ska du gå och lägga dig? Jag kan följa med och natta dig. Okay.